Hej allesammans och välkomna tillbaka till min YouTube channel. Idag ska vi testa massor av nytt smink. Vi ska bland annat testa It Cosmetics senaste släpp i deras Your Skin But Better Foundation och Skincare. Jag har också Anastasia Beverly Hills nya concealer som jag är mycket taggad på. Jag har också Kaya Cosmetics That Extra Hour, det är ju deras senaste släpp. Jag har också Wilderness paletten ifrån Beauty Bay, där jag också har en till er. Och massor utav mer saker. Jag har Huda Beauty, jag har Tarte, jag har Lancome, jag har nya bryngelén från Rapide Cosmetics. I have loads. Så låt oss hoppa in i den här videon och jag vill börja med att säga att jag har köpt, förutom då till mig själv, alltså den nya setting sprayen då från Kaya som är deras senaste släpp, så har jag också köpt det här lilla kittet som de har haft på sin hemsida med alla tre sprayerna. Så det är alltså That Dewy Look, That Extra Hydration och That Extra Hour. Och bland annat Wilderness paletten ifrån Beauty Bay då, för den har jag ju då som sagt två stycken av. Så jag kommer slänga upp en liten tävling idag, så den finns på min Instagram. Så är ni sugna på att vinna detta, så spring över dit och kika, eller med alla detaljer nere i beskrivningen. Och jag brukar få frågan hur man öppnar beskrivningen, oavsett vilket liksom format du tittar på, alltså mobil, iPad, dator etc. Så är det bara att öppna här nedanför. Om ni ser att det är lite text här nedanför, så är det bara att trycka på där. Så! Låt oss hoppa in i dagens video. Först och främst så tänkte jag att vi skulle göra brynen. Som ni kanske vet vid det här laget, jag ska se om jag kan få in upp den här. Som ni vet kanske vid det här laget så brukar inte jag fixa mina bryn så himla mycket längre. Det är väldigt trendigt med stora bryn och jag har väldigt stora bryn. Oh, so nice. Väldigt stora bryn i min egenhet och nu har jag färgat och plockat dem så de är väldigt fina. Och det här är alltså Rapide, jag vet inte om man säger Rapide eller Rapide, whatever. Det är ett svenskt brynmärke i alla fall och de har släppt en ny eller en omformulerad eller omgjord clear brow gel. Och jag tänkte jag skulle se om jag kommer tycka om den. Det jag kan säga på rak arm är att den här är väldigt stor. Alltså nu för tiden så brukar ju bryngeléer ha en lite mindre borste. Och på mig som har väldigt stora bryn så är det typ bara gött med den här, ska man säga, stora applikatorn. Men alla som har lite mindre bryn än mig, vilket är majoriteten skulle jag säga, jag tror att den här upplevs som lite för stor. Jag kan inte säga så jättemycket om bryngelén direkt för övrigt, utan jag ska låta den torka. Det är därför jag tänker att jag gör det under tiden som jag gör ögonskuggan. Och sen så kan vi prata om det. Men jag har hört bra grejer. Och jag vet att den här är riktigt, riktigt populär. Det blir inte riktigt den här, vad ska man säga, laminerade looken som man annars gillar. Men alla gillar inte det, alla vill inte ha det. Och jag har ganska stora bryn i min egenhet, så jag vill mest att de ska sitta kvar så att de inte flyger uppåt eller neråt. Så jag låter dem helt kallna, tänker jag säga. Jag säger alltid det med stena, så får vi se. Jag kan säga dock att jag älskar förpackningen. Den är verkligen så himla fin. Och som sagt, jag har ingenting emot den stora applikatorn, men jag tror att det kan vara ett litet problem för många. Så är det, vi får se hur det blir då. Och jag är så taggad på dagens ögonskuggspalett. Jag har som sagt en till er. Det här är 20 Color Palette ifrån Beauty Bay, som har en av mina absoluta favoritformulas ever, har då släppt Wilderness. Och ni kommer ju dö när ni ser den här, för det gör jag. Alltså oh my god, alltså den är verkligen helt vansinnigt fin. Jag vet inte vad jag ska säga. Låt oss slänga iväg allting som har med den att göra. Alltså den är verkligen löjligt fin. Och jag känner väl att vi måste göra en riktigt härlig färgglad look med den här, eller hur? Jag har en liten tanke vad jag vill göra. Och det är både blått, grönt och rött. Eller i alla fall någon, jag vet inte riktigt, men I'm very excited. Jag ska börja med en ögonskuggsbas. Och Beauty Bay har en egen ögonskuggsbas, men den här har jag använt väldigt, väldigt mycket på senaste. Och det är min favorit just nu. Och det är Revolutions Ultimate Eye Base. Och den lägger jag på hela ögonen. Okej, ögonskuggsbasen är på. Och jag tänker att jag ska börja med Twilight, som är den mörkt, mörkt blåa. Och det kommer jag precis som vanligt, tänkte jag säga. Men det är väl kanske hemskt att säga. Lägger den i ytterkanten utav ögat. Så Twilight är en mörk... Åh, gud vad mörkblå! Åh, herregud! Vad fin. Oj, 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 oj. Jag har en tanke på vad jag ska göra. Det blir aldrig som jag har tänkt. Det brukar oftast bli bra, men det blir aldrig som jag har tänkt. Okej, den här är så vansinnigt blå. Herre.
Det här är den mest pigmenterade mörkblåa jag någonsin har stött på. Alltså den matta formulan på Beauty Bees egna skuggor är out of this world. Alltså holy smoly alltså. För att jag inte ska dra ut den här för långt, för att jag har planerat att använda ganska många färger, då tar jag ett sånt här litet hjul med en liten donut i. Det finns många av tusen varianter. Jag har också en från Makeup Mecca, jag brukar använda ganska mycket. Slår av pigmentet lite grann och sen bländar jag kanterna lite grann. I den formen jag vill ha. Åh herre vad blå jag är. Jag byter sedan till en helt ren pensel och går över kanterna längst upp. Jag planerar inte att ha en till skugga här uppe. Och ni ser ju hur fantastiskt fint den här bländar. Alltså det är helt vansinnigt. Jag drar inte ut den för långt ut och jag drar inte ut den för högt upp. Jag vill att det ska fortfarande ska vara ögonskuggsbas längst ut. Så ett litet hål till min, till mitt ögonbryn liksom, att det är lite space här. Och jag vill inte ha den för utdragen. Med det sagt så vill jag ha ganska mycket färg på ögat. Och har man en ögonform som klarar det, det där var min hund, så kan man absolut dra ut den här blåa lite grann. Men jag kommer nog inte göra det. Jag tar jättelite nytt blått och lägger lite grann här på kanten. Bara för att den ska bli lite djupare längre upp. Men alltså, oj vad fint de här bländade hörni. Eller den här blåa. Alltså jag hade kunnat göra en look bara med den här blåa. Man ser ju lite cray cray in a good way när man gör en sån här look, men herregud vad fin. Nu kommer jag gå in i nästa färg. Jag kommer säkert gå tillbaka till den blåa lite grann senare, men den har bländat så himla fint. Jag kommer gå in med den rödröda som heter Poppy, och sen kommer jag använda Sunrise. Så då Poppy och Sunrise, så hörngrina längst ner och blända dem även inåt på ögat. Nu är det viktigt tycker jag att man inte blandar ihop den blåa och den röda för mycket, för då är det stor chans att det kommer bli lite smutsigt snarare än finligt. Åh jävlar vad pigmenterad. Och det gör ingenting att ögonskuggsbasen har lagt sig lite grann på locket, för jag ska ändå skära ut det sen. Okej, jag börjar med, för att jag inte ska smeta ut det för mycket. Åh jävlar pigmenterad, att placera den här på plats. Det här är det sjukaste jag sett. Det är inte alltid bra att skuggorna är helt vansinnigt pigmenterade. Men i mitt fall, I really like it. Jag är så lätt på handen och jag går i lite swirlande motions för att jag inte ska behöva gå över lika ofta. Alltså istället för att gå som jag gärna annars gör, så snurrar jag lite. Och det behövs en så lätt hand för att det ska bli. Och som sagt, inte för mycket på det blåa. Jag bländar inte den riktigt klart. Jag tar ytterligare ren pensel och nu tar jag en lite mindre pensel. Det här är en Hiccup 118. Och så tar jag då Sunrise längst in. Alltså jag vet inte om ni ser det här, men de bara smetar på. Det är inga konstigheter alltså. De är så pigmenterade. Det är helt vansinnigt. Alltså de är, det är ju löjligt. Nu när jag ser helt vansinnig ut, och jag vet att det ser helt vansinnigt ut, oroa er inte, så ska jag ta min ögonskuggsbas, och detta kan jag inte göra när jag pratar, jag skakar liksom lite för mycket, och skära ut lite mer än ett half cut crease. Half! Utan vanligtvis när jag gör ett half cut crease så slutar jag någonstans mitt i. Nu kommer jag dra ut den ganska långt ut, och det är för att jag vill få plats ganska mycket av nästa steg. Och jag går också ganska högt. Det blir alltså ett ganska utspisat half cut crease. Och som sagt, detta kan jag göra, eller det gör jag med min ögonskuggsbas, men jag kan inte göra det medan jag pratar mer. Det går liksom inte. Så, jag ser fortfarande ganska galen ut, men jag tror att det kommer bli bra. Jag har nu, as we speak, skärt ut och cut creaset. Sen här i slutet så har jag bara sett till att det är ordentligt bländat mellan det blåa och det blåa. Generellt så tycker jag att det börjar se ganska bra ut. Jag kan alltid blända lite mer här uppe. Alltså här uppe liksom. När jag har lagt de andra skuggorna. Men jag tycker att det är lite svårt att avgöra nu, för nu ser det lite messy ut på locket liksom. Där jag ska lägga skimriga skuggor, och det ska vi göra nu. Jag vet inte riktigt vilken skimrig jag ska lägga. Jag tror kanske, jag vill ha den här tror jag. Och den här tror jag. Kanske den. Jag börjar nog i alla fall med den här gröna, tror jag. Som då heter Moss. Åh, looks pretty. De här skimriga är ju, Beauty Bees skimriga formula är inte magisk som
de matta är. De matta är, tycker jag, märkta. Alltså de är verkligen hög kvalitet. Men de skimriga är lite svårjobbade. De är superfina när du väl får på dem. Men de är liksom så krämiga liksom, att det blir nästan som att jobba med en kräm. Och det är inte alla som gillar det eller är vana vid det. Men med det sagt tycker jag att de absolut, och då menar jag 100%, ingen tvekan, applicera finast med fingret. Men jag som har naglar, it's not an option. Så de funkar absolut med en pensel. Det ser ni här, kolla vilken fin skimmer. Men det är mycket, mycket lättare med en, med ett finger. Så har ni möjligheten, use that kind of fingers. Men wow, vilken fin. Kolla bara, vilken fantastiskt fin grön. Och så får man liksom, ja, man får liksom ta lite i taget, annars kommer det ändå bara falla ner i ansiktet. Men de är verkligen helt magiska när du väl har fått dem på ögat. De är bara lite mer svårjobbade än vad jag önskar. Med det sagt så är de så pass fina att jag och billiga att jag tycker att det är värt det. Man får inte glömma bort att de här skuggorna kostar ju typ, alltså jag vet inte ens vad Wilderness kostar, inte mycket. Någon hundralapp bara. Och det är helt sjukt för en så här stor och ja, en sån här stor palett. Jag tror att jag går direkt in på Lime och sen lägger jag lite utav Ray, som är den här nere, längst in. Alltså, kolla de här skimrarna. Alltså de är verkligen helt vansinnigt krämiga och alla kommer inte älska det, för det är lite svårare att jobba med, men alltså jag älskar det. Och ni ser direkt nu, så tycker jag i alla fall att jag ser betydligt mindre cray cray, in a good way, när jag liksom har lagt på det här. Men alltså det är så fint. Jag kommer att besöka Wilderness paletten absolut fler gånger, det vet ni redan. Jag älskar den redan. Jag är inte chockad över formulan, jag tycker att det är helt fantastiskt sådan. Jag kommer också lägga, jag tror att jag kommer lägga det blåa under och bara connecta lite grann med det orangea liksom under. Men det kommer jag göra när basen är färdig. Jag har egentligen tre saker till. Vi börjar väl med det här. Det här är också ifrån Beauty Bay's egna märke. Det här är deras Felt Tip Liquid Eyeliner. Och det här är helt enkelt en flytande eyeliner i ett pennformat. Blup. Som man kan måla en eyeliner med. Så jag tänkte att vi skulle göra en eyeliner faktiskt. Okej, jag kan säga på en gång att jag inte gillar den här. Och varför då? Jo, för att den går inget bra över skimrarna. And I always use shimmer. Den är väldigt, väldigt pigmenterad och spetsig och fin. Alltså förstår du vad jag menar? Toppen är väldigt så här fine line. Men det går inte över skimrarna, eller vad man ska säga. Jag drog först och nu pressar jag bara svart färg uppe på där jag drog den, och då blir det svart. Men jag vill, speciellt när en eyeliner är helt ny. Nu bara sätter jag till att inte, om ni undrar varför jag duttar så mycket, är det bara för att se till att skimret är helt täckt av eyelinern. Alltså det blir en jättefin eyeliner och den är väldigt blöt utan att flyta ut någonting, för det tycker jag inte har gjort. Men att den inte täcker skimren är avgörande för mig. Jag ska se hur den känns på det andra ögat. Okej, jag har en liten annorlunda åsikt. Jag var kanske lite för hård. Man får inte glömma bort att det här är också en otroligt billig eyeliner. Den är matt, eller den känns inte matt, men den ser matt ut med andra ord. Den har inte en vinyl eller glansig finish. Och den har faktiskt täckt skimrarna. Det var liksom vid initialt så klarade den inte det. Men när jag istället gjorde den här typen av motion, jag ska börja såhär så att jag ser vad jag gör så långt ifrån, och tryckte den så här mot över skimrarna, då blev det jättefint resultat. Så jag var kanske lite hård. Jag målade också in den här lilla flörpen lite in så att det blir lite mer kattigt. Jag gillar den, jag tycker att den är bra för priset, jag ska testa den lite mer. Men jag som använder väldigt mycket skimmer, är det väldigt viktigt att skimrarna blir täckta när jag kommer med en eyeliner. För att annars kan jag inte använda dem, förstår ni vad jag menar? Så att I find it nice, I don't love it. Men vingarna är väldigt sharp och den är väldigt liksom liten och smidig att använda. Så om den inte torkar ut fort så får den helt klart ett godkännande från mig.
Jag har också en mascara och fransar. Men jag tänkte att jag skulle prata om mascaran först. Och det här är, om inte jag missminner mig, Lancoms senaste mascarasläpp som är deras Lash Idol Lash Lifting Volumizing Mascara. Och jag har sagt det 1000 gånger att jag gillar typ inte mascara och jag tycker inte det är kul att testa ingenting. Men sedan jag började med fransyren för några månader sedan och verkligen har fått längre fransar, så tycker jag att mascara är lite kul igen. Men som professionell makeupartist och som har sminkat en hel del människor, så är Lancome några av de bästa på marknaden tycker jag. Alltså deras hypnose-serie och sånt är skitbra. Men sen vet ni också att jag älskar mina Lash Princess ifrån Essence. De här kostar typ 40 spänn, den här kostar säkert 250. Det är en väldigt stor skillnad. Med det sagt, jag har fått den här gratis av dem och jag har sparat den för att jag vill verkligen testa den. Och som sagt, jag gillar verkligen den här typen av wand som är, det var därför jag sparade den faktiskt, den här silikonwanden. Och jag gillar som sagt formulan på Lancoms mascaror. Så det ska jag ta på mig, även om jag ska ha lösa konferenser idag, så ska jag berätta vad jag tyckte. Det här är också ett jättebra hack om ni har svårt att det smetar av sig och sånt på locket. Lägg spegeln så här och titta ner, så ser ni exakt vad ni håller på med. Men det finns inget utrymme att smeta ner hela sminkningen, och om ni får på huden, låt det torka helt och slå bort det med en ren spoolie. Jag gillar wanden so far. Den separerar jättefint och ger otroligt fin längd. Första intrycket på Lancomes Lash Idol är mycket bra. Gud vad den här ögonskuggan är fin. Ja, förlåt. Mycket längd. Jag lägger bara ett lager för att jag ska lägga mascara, eller vad heter det? Fransar, fin längd men framförallt superfin separation. Så är det någonting du värdesätter, så kan det absolut vara värt att kika på den. Vi ska lägga på ett par fransar och det gör jag inte på kamera heller. För det första kommer den här videon vara 60 minuter lång ändå, och det är hopplöst att göra på video. Det här är Faux Eyelash Trio ifrån Beauty Bee och den här är så lyxig. Jag vet inte vilka jag ska ta, jag tror att jag tar den här som är längst ner. Det finns inget namn för dem tror jag, men de ser asfina ut, så det är de här längst ner här nere. De är lite flörtigare i kanten och lite så att man ser ögonskuggan rejält igenom dem. Så jag sätter på mig dem och sen ska jag berätta hur de är. Det jag kan säga nu är att jag har smygkänt på mina bryn lite grann. Alltså det är ganska crusty, alltså de är ganska crusty. Jag vet inte hur jag ska förklara det. Med det sagt så verkar de verkligen sitta. Jag ska dra av det här lite bara så att det inte är någon produkt eller mycket. Och de verkar onekligen sitta där man har satt dem. Och den blir lite, de stelnar men de blir inte flaky. Det syns ingen textur i brynen. Så den är, ja. Vill man ha en bra stable brow, alltså clear brow gel som inte har den här glue-effekten. I really like it. Men jag sätter på de här fransarna och sen fortsätter vi med ansiktet. Vroom vroom! Alltså de här var så lätta att sätta på och så himla fina verkligen. Jag får se ifall de, jag tror att de satte sig bra. Perfekt faktiskt. Och så himla enkelt och bra, och jättemjuka var de, och de är jättemjuka så här, inte det minsta plastiga. I really like it. Nu ska vi börja med basen hörni. Jag har ju foundation och concealer, jag har ingen primer. För jag tänkte att ni ska få ett litet wear test. Inget jättelångt och inte jättemånga check-ins, men ett litet wear test på It Cosmetics Your Skin But Better Foundation och Skincare. Och det här är alltså en supertunn med en natural radiant finish, precis, och medium täckande, så inte superlystrig, inte matt på något vis. Och jag har två färger. Det blir definitivt en ljusa, för nu har jag ingen. Jag har börjat brun utan sola mig lite grann. Jag pratar mer om det i en annan video, men jag tror att den här kommer bli bra för mig idag. Flaskorna är ju så snygga. Och det är en pump, which I like. Nu ska vi se. Åh, den är väldigt rinnig. Åh, jag är så taggad på den här. Låt oss se. Jag lägger ut lite så här. Det var väl kanske, det var lite så här små pump för att den var ny flaska, men kanske två pump sammanlagt. Jag har beautyblenden, det här är makeup store, så jag har bara använt den till ögonskuggsbasen lite grann förut. Ingen annars är den ren. Okej, det här var då alltså färgen. Ja, fair neutral.
Och jag har också light neutral. Så det är några färger däremellan men olika undertoner. Den här är nog nästan lite ljus faktiskt. Jag tar ett pump av de här små pumparna då i början på varje sida. För att jag vill känner inte riktigt för att se ut som ett litet späck idag. Låt mig blända ut den här så ska vi se hur den ser ut. Finishen direkt skulle jag säga är definitivt en jag tog till och med fram en klämma för det här ändamålet. Det känns som att det är en medium täckning. Inte riktigt full täckning, men nu har jag ganska mycket foundation på ansiktet. Så jag tror att vi kan förvänta oss ganska mycket täckning ändå. Men jag bländar ut det, så ska vi se hur det ser ut. Okej, I don't know. Alltså den är absolut på det här hållet. Alltså, tänk på att jag har studielamporna och allting. It's a good foundation. Det kan jag säga direkt. Jag ser inte direkt torr ut eller matt ut. Men är lite kakig. Noterar dock att jag tog ganska mycket. Och det kanske inte alls var tanken. Det brukar sällan vara det. Men som en film- och fotofoundation så här. Det kan jag säga direkt. Alltså, looks flawless. Från det här hållet också. Jag har en spegel ungefär där ni står med kameran. Som jag brukar småkika i. För att få liksom det allmänna viben. Looks great. Alltså verkligen. Helt otroligt. Grannens hund skäller väldigt mycket. Jag har fönstret öppet. Men håller bryr sig inte. Så nu är frågan. Lever min hund? Where you wait? Men ju mer jag tittar på den. Desto mer gillar jag den. Jag kan säga att jag gillar It Cosmetics CC Creams i. Jag har inte testat den oljefria någon gång. Den som är typ mer blå. Men originalet och den lystgivande tycker jag är jättefin. Men där tycker jag att det är otroligt viktigt att komma ihåg att inte ta för mycket. För den tycker jag också blir kakig ganska fort. Det jag kan säga också om den här är att den har typ torkat ner helt. Den har liksom inte någon tackiness i sig överhuvudtaget. Och det känns inte som att den smetar av sig när jag rör den. Vilket är otroligt nice. Det tyder på att den är väldigt long wear. Det står att den kommer att improva huden på 2 veckor. Så den ska tydligen vara väldigt hudvårdande och det tycker jag är väldigt trevligt. Alltså om vi ändå ska smink på oss så är det ju kul att den är... ja men alltså att det ändå gör någonting extra. Sen vet jag inte vad jag tror på det, men det står i alla fall att det ska vara en natural no makeup makeup effect. Kanske. Covers that minimizes pores och imperfections. Jag har inte direkt problem med djupa porer och sådär. Men jag tycker att den framhäver lite grann. Vad ska jag säga? Typ munsåren. Som de är läkta men lite torra fortfarande. Runt näsan och sånt där jag generellt är lite mer texturig. Och sen så står det att den ska ge all day hydration och wear. Och jag kan verkligen köpa att det här är en long wear foundation. För den är extremt nedtorkad. Så I'm very excited about this. Men ni ska givetvis få se en närbild på It Cosmetics Your Skin But Better Foundation. Även innan jag sätter på concealer. Hallålar! Som ni vet för det här laget, när jag zoomar in så här så blir det både mörkare och närmare. För att ni verkligen ska se min huds riktiga textur. Och tyvärr så är jag inte kamerakunnig nog. Det blir också lite varmare än vad det egentligen är. Men så här ser min hud ut. Och det ser ut som att den är i fokus. Nästan hela tiden i alla fall. Den ser väldigt fin ut. Men som ni kanske ser typ så här, precis här runt näsan och munsen och så. Så är den absolut inte helt perfekt. Jag har inte lagt någonting upp under ögat som ni ser. För där ska jag lägga egen concealer. Men den är... It's good. It is really good. Faktiskt. Men som sagt, den kan nog se ganska tung ut om man inte är försiktig. Jag skulle ha tagit lite mindre. Det var för att jag ville blanda in den mörkare färgen. Mellan de här två färgerna, alltså light, jag tror att jag skulle komma undan med båda färgerna. Både fair neutral och light neutral. Nu ska jag få se en swatchbild bredvid varandra också. Men jag skulle säga att ni kommer undan med båda, eller jag kommer undan med båda. Och det är en väldigt neutral underton tycker jag. Så jag tycker att den ser jättefin ut. Jag tänkte att jag skulle bara... Men gud, den här jävla svampen är på vift hela tiden. Jag tänker att jag tar en pump av varje här. Bara för att ni ska få se färgerna i...
Nu sprutade jag foundation på min tröja. Varför hatar Gud mig? Han gör verkligen det. Gud, sämsta färgswatcharna i världen. Men ni kan nog se ungefär att den är ungefär i samma ton. Jag skulle säga att de är neutrala, nästan lite mer kalla än varma, men neutrala med, alltså ja, det är, ni ser ju att den här mörkare är ju bättre på mig än den ljusare är. Men tillsammans så blev de en perfect match. Och jag har inget problem att blanda emellan, det har jag inte. Så inte jättestor skillnad på färgerna, speciellt inte undertonsmässigt. Och det känns inte på huden som att de har oxiderat, alltså att oxidera betyder att det blir mörkare över tid. Men det tycker inte jag att det blir. Men jag låter den sitta, ni kommer få se hur min hud ser ut mer under dagen. Men it looks good och det känns som att den kommer sitta riktigt bra. Nu kommer jag till mitt favoritsteg, det här har jag varit så taggad på. Alltså Kix, jag tror att Kix sabbade den här lanseringen för att den här kom upp på Kix hemsida innan någon annanstans i hela världen. Så jag tror att Kix sabbade det här. Men jag beställde hem de två färgerna då som var närmast min hudton, och det är 2 och 9. Och sen hände livet och jag hann aldrig göra någon typ av content. Så jag är lite sen på bollen. Men så här ser de alltså ut. Alltså kartongerna, ni vet hur jag känner vid det här laget. Det här är 2 stycken concealer. För det första så är de enorma. Den här heter Magic Touch Concealer. Jag har 2 och 9. Och ärligt talat, jag tror typ att jag skulle komma undan med båda. Okej. 9 är lite mörk på sig själv. Och 2 är lite ljus på sig själv. Så, men alltså det är inte långt ifrån. Jag tror att Angelica Nyqvist, när hon gjorde den här, för att hon beställde den samtidigt som mig, för vi pratade med varandra om det, så använde hon nummer 9. Så jag tror definitivt att jag kan, vad ska man säga, komma undan med, jag ska bara ta en sån här liten våtservett igen. Jag tror definitivt att jag skulle kunna komma undan med båda, men idag kommer jag att blanda. Älskar, älskar Anastasia Beverly Hills, och jag hoppas att de här concealerna kommer att funka bra för mig. Så jag kommer helt enkelt börja testa nu då. Jag kommer att lägga lite grann utav båda färgerna. Jag börjar med underögonen här, bara för att jag tror att, eller ingen av dem är en perfekt färg för mig. Så jag blandar helt enkelt ihop dem lite grann. Sen ska jag ta min lilla svamp. Det här är inte jättemycket produkt, för att jag har hört, och jag har inte sett någon video för jag tycker om att vänta. Jag har hört att de är väldigt fulltäckande. Och det är ju väldigt on brand. Och herregud vad den spreadade ut långt. Jag vet inte ens om ni såg hur lite produkt jag faktiskt tog. Jag både skrapade av den och jag duttade bara lite lite grann. Oj oj oj. Okej, jag kan meddela att färgen 2 och 9 ihop är min perfekta färg. Och det gör mig ingenting. Jag tror att jag hade kommit undan med 2an, ärligt talat, speciellt så. Men jag gillar ju inte ett jätteljust under eye. Jag lägger lite här där It Cosmetics inte var jättefin. Jag hoppas att den ska rädda lite. Oj, vad hög täckning den har. Står det verkligen att den ska ha så här hög täckning? Jag blir lite så här. Den heter ju Magic Touch, det står. A medium to full coverage blurring concealer that blends smoothly without creasing. Det tror jag inte på. Den är väldigt tjock. Den påminner mig extremt mycket om Tarte Shape Tapes. Ultra creamy, inte den andra. Och den gillar jag otroligt mycket. Om ni har varit här ett tag så vet ni att jag hatar shape-typen. Men jag älskar shape-typ ultra creamy. Okej, den här är så fulltäckande men ändå så himla fin. Jag kan säga att den är inte non-creasing, för den lägger sig redan på mig. Det är inget problem, det mesta lägger sig på mig för att jag har ganska grova underlock. Alltså det är inte direkt rynkor, för jag har haft det hela livet. Alltså att locken under är ganska, alltså jag har lika mycket lock, alltså jag har ganska stort lock här på och det har jag även under. Så det mesta creasar sig på mig, och jag gillar inte när concealers claimar att de är non-creasing, för att depends on your skin. I think I like it, men jag ska göra klart under ögonen och sen så, jag har inget nytt puder utan jag kommer använda den här som jag har använt väldigt mycket på senaste. Det är All Nighter pudret ifrån Urban Decay, och jag kommer bara sätta precis här upp under ögat och på min näsa. För att jag vill att foundationen ska få en ärlig chans, men alltså den här, den har torkat ner helt. I will not need anything on that one. Så jag gör det och så fortsätter vi. Så, nu har jag gjort det. Alltså concealern är jättefin men jag tycker att den har creasat sig lite mycket. Jag får se vad jag tycker under dagen. Nu ska vi testa de här äntligen. De här har ju bara legat, de här kanske inte snart säljs längre ens. Det här var Tarte's sommarkollektion. Jag vet att den fanns på Sephora nu när jag var sist. Det är 2 stycken rouge och 1 bronzer. Och jag vill testa dem hela sommaren men det har liksom inte blivit av. Så jag ska testa bronzerna här först då. Det är alltså Tarte C Breezy Cream Bronzer. Och jag köpte alltså de här när jag var innan sommaren med Felicia på Sephora.
Så att man är ju en sopa. Men alltså ibland blir det bara så med livet. Hur peppad jag än har varit. Nu tar jag en kabuki brush. Den här är ifrån Hiccup. Angled Kabuki. Okej. Det här är alltså en krämbronser likt allt annat som vi gillar just nu. Eller jag. Färgen ser nice ut. Jag hoppas att den bländar ut bra. För nu smackar vi på här, vet ni. Jag har inte något tid för något annat. In i hårfästet. Och så börjar vi blända. Kom igen. Kom igen, Tarte. Alltså jag älskar krämprodukter. Jag älskar att alla har kommit ut med det. Jag går in med Beauty Blendern eller min Makeup Store svamp. Okej. Okay. Ja, den verkar ju blända ut fint. Det verkar ju inte vara några konstigheter alls hittills. Varför gör jag alltid så här med ena ögat? Gud vad provocerande. Men superfin hittills. Otroligt pigmenterad. Jag trodde nog att den skulle blända ut lite snyggare än vad den gör. Mest för att det är väldigt tart. Förstår ni att det ska vara så här mjukt och flowy och glowy och så. Det tycker jag är väldigt on brand. Med det sagt, färgen är fantastiskt fin. Men lite mer pigmenterad än vad jag trodde att, att den skulle vara. Och det vet inte jag om jag tycker är någonting negativt. För den sitter ju otroligt fint. På mig. I think I really like it. But I'm not sure if I love it yet. Jag ska se hur... Så den är ganska mörk ändå. Den är liksom inte, jag ska bara se hur mycket jag kan bygga upp den på samma ställe. Alltså den är ganska mörk men inte vansinnigt mörk om ni förstår vad jag menar. Alltså den är... Oj oj, nu tappar jag min pad. Men den är fin. Den bländade ut fint. Vad jag ser i alla fall här och nu, redigerande Margareta får väl komma med input om hon har helt fel. Eller så får ni come at me in the comments. But I think it's really nice. Och det känns också som att den här har torkat ner ganska mycket. Sitter väldigt fint över It Cosmetics foundationen. Roligt. Rosen är då i samma serie. Och det här är Peachy Sunset och Pink Sky. Och jag tänker, fuck it, let's put it all on. Jag kör på varje sida och så kör vi bara. Alltså, det är en varmare och en kallare. Det får sluta med att jag blandar ihop dem helt enkelt. Den ena är den här, det är Pink Sky. Och den andra är, nu ska vi se, Peachy, vad sa jag? Peachy Sunset. Den ena är helt enkelt varm och den andra är kall. De ser skitfina ut. Den här lever jag för redan. Jag tar en stippling brush så att det inte blir riktigt lika mycket färg som bronsen. Kolla där. Oh, Pink Sky bitches. I love you. Vilken fantastiskt fin färg. Jag tar den färgen som är kvar på. Den här bländade så enkelt med en svamp. Det sa bara slurp eller slurp. Jag kör samma pensel för det är inte så mycket produkt kvar. Och så den varma. Det är inte så stor skillnad på dem. Tycker jag. Jo, det är det kanske. Nu när jag ser förresten. Och så bländar vi. Superfina, vill ni se de svartsade på mitt finger också? Superfina men otroligt inte olika. Jo, det är ganska stor skillnad, jag skulle säga att den här är ganska mycket djupare än den där. Men på mitt ansikte, bara rakt upp och ner, it's not a huge difference. Jag hade nog kommit undan till och med att ha dem på två olika. Med det sagt, it is really pretty. De har lite mer av en whipped formula, om ni förstår. Om ni har testat lite olika krämbronser så finns det liksom lite olika varianter. En del är nästan lite mer flytande. En del blir mer oljiga. En del är väldigt vattniga. Och den här är lite mer whipped om man säger. Men wow, min bas ser flawless ut. I like them, de får godkänt. Tarte släpper inte alltid bra produkter tycker jag. De släpper mycket bra men inte alltid. Men de här var jättefina. Och nu blir jag typ lite arg på mig själv. Att jag hela sommaren har låtit dem ligga här och bara... Snart, jag kommer till er snart. Snart, snart. Den här highlighterpaletten har jag redan använt en gång. För att jag swatchade den i när jag öppnade Beauty Base box som de släppte för ett tag sedan. Så öppnade jag den här och då kunde inte jag låta bli att swatcha till exempel den blåa. Och det här är alltså Kimchi som är en drag queen. Jag tror att, oklart vad hens pronomen är. Men Kimchi i alla fall var med på... Drag Race. Och ja, jag tror det. Och sen har hen startat då Kimchi Chick Beauty.
Så den här ska vi testa idag på mitt ansikte för första gången. Som sagt, jag testade den ju lite grann i den videon. Men jag tror att jag ska ta den här främst. Jag tror att den här passar till den här looken. Jag visste det till och med. Och ändå så blev jag chockad. Jag behöver inte ta någon mer produkt än det jag precis tog. Och det var inte jättemycket som ni såg. Åh, herregud. This is some intense shit. Den här highlighterpenseln är för övrigt grym. Det är Flares highlighter. Den heter Precision Highlighter Brush. Men gud, kolla. Oh, beauty blender to the rescue. You are pretty, my friend. Okej, det här är en så fin highlighter. Jag tar bara det som är lite kvar i... Oh, det jag gillar mest är att den har nästan som en transparent bas. För att det ger bara massor utav lyster, inget glitter. Och jag trodde nog att den här skulle vara lite mer glittrig än vad den var. Åh, gud! Jag bara tog tre stycken där rakt upp och ner. Så jädrans fina. Holy smokes! Okej, okay, I got you boo! Vi måste nog testa lite mer från Kimchi Beauty tror jag. Kimchi Cheek Beauty tror jag. Men vi ska ju då såklart ha... Alltså det går inte att göra ett jättestort wear test på en setting spray. Det är liksom så här, what am I supposed to do with this? Det är i alla fall That Extra Hour ifrån Kaja. Och jag är sjukt taggad. Men jag kunde inte göra en egen video på den här givetvis. Och som sagt, om ni spolade förbi i början, jag kommer att tävla ut de här tre på min Instagram. Så spring och kika det. Men nu... Ajajaj. Nu så ska vi testa den här. Oh, it's so pretty! That Extra Hour Long Lasting Setting Spray. Och nu testar vi ju foundationen. Och det tänkte jag att vi skulle fortsätta att göra. Jag tror att jag tar ögonskuggspaletten. Nu ska vi se. Vi kör den högra sidan, kör vi setting spray på. Och sen så får vi se om vi tycker att det är någon märkbar skillnad. Det tror inte jag att vi kommer se. Men vi ska se. Jag håller så här så blir det i alla fall på ett ungefär. Alltså... Säga vad man vill om Kaja, men de har, den här luktar något. Inte så gott. De andra luktar godare. Kaja har verkligen lyckats med setting sprayerna tycker jag. Som sagt, jag köpte det här lilla triot med alla tre deras mistar. Det är That Extra Hydration, That Dewy Glow och That Extra Hour. Och båda de andra två är jättetrevliga och mistarna är superfina. Så att jag tycker verkligen att de har lyckats. Jag vet bara inte vad de ska ha en tredje formula för. För att om man tittar på ingredienslistan, visst den ser annorlunda ut, men jag tror att den här kommer kännas ganska uttorkande. För att fördelen med de andra är att de är otroligt återfuktande. So I'm not really sure. Jag ska låta den här torka helt innan vi gör läpparna bara. Jag kommer också för övrigt att prata mer om den här på min Instagram snart. Bara för att ge lite mer uppdatering. För att jag tror som sagt inte att jag kan ge den en superfin recension idag direkt. För att det är svårt. Med det sagt så ser ju sidan med setting spray mycket bättre ut. Men det blir också för att det smälter ihop allting. Läpparna har jag lite olika till. Som jag inte själv vet. Jag fick det här. Det här är Liquid Mats och Silk Balm Minis ifrån Huda Beauty. Den här hade jag tänkt att ta. Men sen kom jag på att jag har köpt de här från Huda Beauty. Det är Huda Beautys lip contour, pensel och ett läppstift i deras lystriga formula. Och den här ska vi istället testa. Jag köpte de här i butik så de är... ihopklistrade. Det här är alltså deras läpppenna i Muted Pink. Som jag tror att jag kommer verkligen tycka mycket om. Jag har lite svårt för... Åh, gud, kom ut då. Lite mer... Oh, so pretty! Jag har lite svårt för lite mer bruna eller beige läpppennor. Utan jag gillar de här som är lite mer pink eller mauve. Så jag börjar med läpppenna. Jag har aldrig testat en läpppenna ifrån Huda Beauty innan så det blir kul. Okej, de här är så krämiga. Dunderkrämig. Det är inte alltid det bästa, den är inte så jättedryg. Utan den kommer nog att gå åt fort om man använder den mycket. Det kommer en sån här liten pennvässare så man kan vässa den efter att man har vässat den. Så att den är liksom sharp. Med det sagt, jag gillar verkligen, verkligen färgen. Och det är ingenting negativt egentligen, så en liten pensel. Att läpppennan är krämig. Om någonting är för krämigt. Och det vet inte jag om jag tycker att den här är. För den är också väldigt matt. Då kan det vara så att det inte hjälper att hålla sig längre. Förstår ni? Men jag gillar verkligen färgen.
Fantastisk. Läppstiftet är en helt annan färg. Jag har också ett lippgloss, men jag tänker att ni kanske blir lite övermäktiga men jag tar alltihop och sen så kanske jag inte bryr mig. Ja, vi får se. Det här är i alla fall deras, alltså jag hatar plastförpackningar. Döda mig nu. Det här är i alla fall deras läppstift i Power Bullet Cream Glow i Sweet Nudes. Och jag älskade ju verkligen formulan på den matta som jag köpte. Och de är ju verkligen så fina. So I'm very excited. Mm. Den här var mycket varmare än vad jag trodde. Jag visste det kanske. Jag köpte liksom inte de här för att jag nödvändigtvis skulle använda dem ihop. Det här är verkligen en traditionell lipstiftsformula. Alltså den är glansig men inte glossig. Och den är otroligt, otroligt bekväm av på sig. Och den här färgen var så himla fin. Okej, den här formulan I love already. Det kan ju inte vara världens så här long wearing som kommer hålla hela natten, dagen etc. För att det inte är en sån typ av formula, då får ni ta något mattare. But I love it verkligen. Så himla fin. Men jag tror inte jag kan låta bli. Det här är Fenty Glows. Det här är deras... Jag vill bara visa den här för att jag har andra såna här färger tidigare. Det här är alltså deras lipgloss som är min absoluta favorit. Jag har dem liggande överallt, jag har dem med mig överallt. Och det här är då de som är cream, alltså lite mer pigmenterade. Och det här är Fenty Glow 02. Och jag lägger lite också. Mm. Den här färgen är som gjord för det här läppstiftet. Och jag har ju som sagt några såna här färger sen tidigare. Men ni rekommenderade allihopa den här färgen. Och min vän Emma, tror jag det var. Jo, Emma. Hon hade det på sig. Jag bara, oh shit, I need that. So that's really nice. Så nu är allting färdigt. Och alltså jag känner mig verkligen så himla fin. Det här blev inte alls vad jag hade tänkt i huvudet. Det är alltid samma visa. Men jag älskar det verkligen. Hittills så tycker jag ingenting har varit dåligt. Några saker älskar jag redan. Som till exempel highlighten är helt vansinnigt fin. Alltså ögonskuggan är dröm. Jag älskar fransarna. En del saker är ok, som till exempel eyelinern är ok. Jag tycker bronsen är ok, men jag gillar rosen mycket mycket bättre. Jag tycker de var superfina. Så har ni chansen att titta på dem så gör det definitivt. Och läppfärgen är ju dödlig, alltså I love it. Så foundationen ser skitfin ut. Jag har som sagt kört setting spray på den här sidan. Och jag tänker att vi hoppar in här nu. Just nu så är klockan 12.00 prick. Och jag tänker att ni i alla fall ska få ett 6 timmars wear test. Så det är bara för mig att börja leva mitt liv. Jag ska spela in fler videor. Jag ska redigera den här videon så att ni får den någon gång. Och fixa i ordning tävling och lite sånt. Så jag har fullt upp att göra. Så låt oss hoppa in och så syns vi igen om 6 timmar. Hej på er mina kompisar. Klockan är... Det är min mobil, jag vet inte vad klockan är. Det har gått i alla fall 6,5 timme. Ni får själva göra matten. Jag är trött, jag har redan bytt om till kvällsmyskläderna. Jag vill gå och tvätta bort det här sminket. För att jag är trött. För det första kan jag säga, jag minns att jag sa i slutet att den här läppennan är lite för creamy. Och kolla här, den har liksom åkt ut i, jag tror att ni ser, i mina fina linjer runt så. Med det sagt så är det bara läppennan som sitter kvar. Och det är som sagt över 6 timmar och 2 måltider senare och den sitter fortfarande. Ögonskuggan är faktiskt inte perfekt. Den har faktiskt lagt sig lite grann. Jag vet, nu har jag tittat på några videor här på eftermiddagen medan jag har redigerat lite annat. Och det är flera som har sagt att de har problem med att Beauty Base skimmerskuggor krisar lite grann. Och det har de ju faktiskt gjort på mig också. Med det sagt så är det inte vansinnigt mycket. Och om jag gör så här nu har ni sett hur det ser ut, eller hur? Om jag nu gör så här så är jag ganska säker på att det liksom rer ut sig, förstår ni? Den har liksom möjligheten att fixas till, vilket är jättebra. Men det kan ju verkligen vara värt att notera. Det är framförallt basen som ska få sig ett riktigt wear test. Och jag kan säga, den ser inte perfekt ut. Jag har blivit lite kakigare runt munnen här, typ och så. Ja, det är typ här, precis runt. Och det är väl för att man sitter mycket och käkar och pratar och sådär. Allt annat sitter perfekt. Highlighter, bronsen, rouget. Jag kan säga att jag verkligen tycker om Tarte-formulan. Den sitter perfekt. Concealern har lagt sig lite under ögonen. Men det gjorde det liksom direkt. Och sen har det inte blivit något värre liksom direkt. Det har liksom lagt sig lite grann. Det är väldigt vanligt för att vara mig.
men ingen katastrof. Ögonbrynen är, de sitter precis som jag lämnade dem. Och ärligt talat så är den typ bäst i den här videon, måste jag säga. Alltså brow gelet ifrån Rapide, så vill ni ha, eller Rapid, så vill ni ha ett, en bra clear brow gel, en vanlig clear brow gel utan någon fuffly fuffs, så tycker jag definitivt att det är ett jättebra alternativ. Men överlag så är det ingenting i den här som är dåliga överhuvudtaget. Jag tycker att de är superfina, det sitter jättebra. Jag älskar de här fransarna. Ni har gett mig så mycket. Jag la ut på min story min färdiga look utan att berätta vad det är jag hade sminkat mig med, och ni har gett mig så mycket komplimanger för fransarna. Så att ni verkar onekligen ha gillat dem också. Jag älskade glosset och läppstiftet ifrån Huda Beauty. Jag återapplicerade ingenting eftersom jag inte, alltså jag filmade direkt och sen har jag inte filmat någonting mer nu sista timmarna. Så I really like them. Jag är överlag väldigt imponerad, men framförallt så är jag väldigt imponerad utav It Cosmetics foundationen. Den sitter jättefint på mig. Jag kommer 100% att använda den fler dagar. Jag ska försöka ta lite mindre. Då kanske den här lilla, och det är väldigt lite kakighet, men att den försvinner. Jag har också, du vet, suttit och redigerat och sådär, och även om jag tar mig ordentligt i ansiktet så är den verkligen bulletproof, och det tror jag är bra. Så jag tror att det här verkligen är en long wear foundation. Fransarna har också suttit jättefint. Åh, jag får inte av dem nu, men jag är så trött på dem. Åh, de har verkligen varit jättefina, men oj oj oj, vad trött jag är i ögonen nu. Så tack så mycket. Nej. Setting sprayen ifrån Kaja måste, kommer ni fråga om annars. Jag tycker, om jag ska hårdra det, jag satt och tittade på mig själv i riktigt nära innan jag började här. Om jag ska hårdra det, då tycker jag att den här sidan är lite finare. Framförallt om ni tittar på hur highlighten och det sitter, så sitter den lite bättre och lite mindre. Alltså allting sitter otroligt bra, men allting sitter bara så här lite bättre på setting spray sidan. Framförallt så tycker jag att den här sitter lite finare. Det märks att det liksom har smält ihop allting. Så jag tycker om den här. Jag kommer absolut att använda den igen. Och jag plockade fram nu då, för er som undrar då, så är det ju det här, de andra två. Och de här tävlar jag ju ut då. De här tre och lite andra Kaja grejer och Wilderness paletten tävlar jag ut på min Instagram. Så ring och kika på den. Den är slut. Jag tror att jag satte slutdatumet på typ 15 september. Så är ni sugna så gå och gör det. Nu ska jag tvätta av det här sminket för jag är så trött. Och tack för att ni tittade på den här videon. Vilken produkt tyckte ni var extra roliga? Är det någonting som ni är sugna på att testa? Skriv det här nere. Glöm inte bort att tävla. Så syns vi igen snart. Hej då!